Eriksson med cash in. Vi håller tummarna för en bättre runda eller bättre dag på jobbet. Idag är det igår. Cash in, 10-årig Holstein-Wallach efter cash and carry Corrofino. 24 fel igår, det glömmer vi. Däremot är han fjärde ryttare, fjärde som leading rider. Har ju vunnit och varit tvåa med Sibon i flera klasser här. Var även placerad med cash in i en 60-hoppning i torsdags. Då var den lugn och fin. Igår var den alldeles för vild och okontrollerbar. Och det här är ju inte den optimala banan för den här hästen. Men Peder har ju fått en fantastiskt mycket bättre. Odan tur. Så den här plankan, det gäller ju att han får ihop den när han kämpar. Och det går bra. Det blir hetare och hetare. Han ska ju åtminstone inte ha problem att räcka fram där. Nej, kolla! Härligt! Bra, Peder! Vilken revansch från igår! Felfritt inom tiden. Peder Fredriksson och cash in till omhoppning. Det var väl roligt. Då har vi 8 stycken som är klara för omhoppning. Och just nu då, Peder Fredriksson ut som nummer 8 i omhoppningen som kommer sen när vi har avverkat alla ryttarna. Ah, det var ju skönt. Roligt för Peder också. Istället för de här 24 felen igår, då kan vi glömma dem helt. Vi håller tummarna för att cash in är med på noterna. 32-73. Det gäller att få en bra uppvändning här. Bra. Där går fort. Det gäller in den här långsidan. Eller diagonalen snarare. Och försöka. Där är han jättenära. Men det är klart, då får han en bra sväng här. Det ligger kvar. Fortsätt nu då. 33-01. Samma tid, va? Samma tid som Harris Boulder, som han går in på delad andra plats. Bra! Tänk att du får samma hundradel. 33-01. Det är här, han skulle ha behövt ta bort ett språk här. Han vågar inte. Och så blir det så nära så det är inte klokt. Det är fantastiskt bra att hästen fixar det. Visst får han en bra sväng där. Ah, det är synd.